Sweet. Perfekt. Extra hugg. Custom-gjorda klubbor. Det är bra. Då kan vi se vad som händer om jag drar på en lite nu då. Ja, 10-15 till har du ungefär. Här kommer han ju. Spännande. Halloj! Leverans. Extra hugg. Custom-gjorda klubbor. Det är bra, det är bra. Gött. Snabbaste leveransen i Sverige. Samma dag typ. Alltså shit. Ja, så snabbt på det. Ja, här har vi David. Hej hej. Kobra-snubbe. Jajamensan. Ja, vad gör du? Vad jag gör det här. Jag bygger golfklubbor. Jag skräddarsyr golfklubbor till bland annat Sandra, men oss vanliga dödliga golfare också. För alla spelare runt om i Sverige, Danmark, Norge, Finland och Island. Så tar jag hand om våra spelare och även vanliga dödliga. Ja, Det är jag, bland annat. och så ringer man David och säger jag behöver klubben nu för jag passerar. Och så Ja. bara kommer leveransen direkt. Jajamensan. Alla får ju inte möjligheten att få klubborna på 1-2 dagar som du, utan i normala fall så tar det kanske 7 dagar. Och det tror jag vi är snabbast på i Sverige. Så är det. Så är det. Och jag ingår i Team Cobra Puma och det är mitt andra år nu. Och är supernöjd och glad och tycker det är jätteroligt. Cobra med Enjoy Golf och allt vad det innebär är ju precis i linje med det jag håller på med event och long drive och golf i allmänhet. Så att, jätteroligt samarbete. Och just också bara kunna ringa till dig. Bara, du David, jag passerar, jag är på väg till Tyskland. Och så bara, Det är inte alla som har det. Det är inte alla som har det numret. Men ett litet tillskott i vägen. Ja, perfekt. Som vi behövde. Så jag tänker att jag står ju här och tränar redan. Vi är ju på The National här i Malmö och jag passar på att träna för jag är på väg till en long drive tävling. Så då är det perfekt att träna här och då tänker jag att då kan vi också kolla så att klubborna funkar. Och kan du berätta lite om de nya Dark Speed och lite så. En sista finjusteringen för tävlingen i helgen. Eller hur? Eller hur? Han kommer dock inte använda De där. Men det är ett väldigt fint tillskott till vägen för jag spelar ändå vanlig golf ibland i alla fall. Så. Eller hur? Men vi drar väl igång. Yes. Ja, men vi öppnar väl här nu då. Ja. Titta här. Oj. Okej, vad har vi här då? Vad har vi för någonting här? Det är ju... Det är ingen driver. Så mycket kan vi säga. Det är väl något som är bra att ha om du ska transportera bollen vidare. När du inte har träffat green. Eller när hålet är så pass långt. Exakt. Om det kan bli för långt. Eller hur? Okej. Så här har vi alltså en Dark Speed. Det ska gå så här smidigt när man ska öppna så här. Matlagningsprogram. Ska man förbereda lite snitt här och så bara så att man... Det kliade fingrarna på David. Han bara, men alltså, kan du inte bara dra av det här? Så. Kolla här. Snyggt. Jag ska inte göra som med driven. Första eventet jag hade så hade jag visat ta bort tejpen. Så det bara fladdrar tejp under här. Åh, så snyggt. Okej, här har vi en spon som är 16,5. Jag gillar lite högre loft. Den är också ställbar. Och kolla så fint. Det där är bra. Det är även det vi skulle kunna kalla för en modern träfyra det här. Ja, jag gillar ju det. För att jag vill göra det så enkelt för mig som möjligt. Ja. Då tänker jag så här att har man en spon så alltså med för låg loft så är den lite tuffare från
fairway och sådär. Och om jag använder en sån från 10 så är det för att det kanske är lite tajt och sådär. Och då behöver jag ju inte extra längden, utan då är det bättre med lite högre loft så den är lite snällare. Så tänker jag. Ja, vi har mer grejer här. Jajamensan. Här har vi då en hybrid, ska det vara. Oj! Det är också det att jag är ju då van att använda, jag gillar järn, har jag alltid gjort. Har jag haft liksom upp till järn 4 och sen har jag haft sån här järn 3-variant och grejer. Men nu så är det ju bara järn 5 och sen hybrid. Men det har vi också diskuterat, att man ska göra det enkelt för sig. Ja, golf ska vara kul, golf ska vara enkelt. Och vad det då är inte bättre än en hybrid 3. Så du har någonting mittemellan din järnfemma i det här fallet och din lite mer loftade trä 3, eller som jag skulle kalla för en trä 4. Och eftersom att jag nu inte tränar lika mycket järnslag längre så ska man ju också då som sagt inte göra det för svårt för sig, utan då blir det bra med järn 5 och sen. Ja, så här har vi alltså hybrid 4 är det. Till och med det? Ja. Blev det? 21 grader. Hybrid 4. Ja. Men det är perfekt. Ja, men det blir närmare järn 5 då. Så Så trä 4, hybrid 4 och järn 5. Ja. Perfekt. Perfekt. Ja, men det är väl dags att slå lite också. Tar du hand om släpet här också, David, eller? Det tar jag hand om. Perfekt. Då ställer jag den här. Så. Suveränt. Ska vi testa och se hur det här funkar då? Det tycker jag. En sista check. Exakt. Jobbigt om det inte funkar. Nej, men vi har ju siffrorna från tidigare utprovningar. Ja, vi har ju koll på läget. Så vi ska bara göra en sista avstämning. Det är nu som du ska hjälpa mig med tekniken nu då. Hur man slår på bästa sätt här. Se om vi ska göra någon fin justering på loftet på fairwooden. Exakt. Eller om vi behöver tweaka din hybrid någonting i vikt eller i Får vi passa på? Ska man i längd. Det här tar man av också, eller? Ja. Det var inte det jag hade missat någon gång. Jag trodde det var du eller någon som bara, men tejpen kvar. Lätt att hända. Exakt. Nu blev vägen en papperskorg också. Så. Det är därför man har en stor bag. Så man ska kunna få med sig allt. Exakt. Och vi kan ju bara passa på att prata om vad jag har i bagen. Här är ju en wedge här då. Så har jag, det var du bättre koll på vad den heter. Snakebite. Yes. Då har jag 56, 52 och 60 i bagen. Vad kör du för bounce på dina wedgar då, Sandra? Vet du det? Ska jag veta det? Ja, men det 56an har 10 bounce. Yes. Det här. Yes. Och den där är ju en wedge som vi kallar för versatile. Så att du ska kunna använda sandwedgen både i bunker men även som en inspelsklubba och ha för att modellera eller slå olika typer av slag runt grinerna. För det var någonting som du gillade. Och därav, lite beroende på hur du slår din wedge men också vad du vill använda din wedge, så valde vi den bouncen. Den modellen på wedge. Ja, och allround är väl alltid bra, tänker jag. Ja. Och sen beroende på vad man spelar för banor mest. Men jag spelar ju allt möjligt. Så slår man långt och upp till grinen så behöver man ju bra wedgar så man kan liksom få den lite extra nära. Eller hur? Exakt. Och sen järnen. Forged TEC. Forge Tech. Forged Tech. Smidd järnklubba. Ihålig design som gör så att vi kan lägga mer vikt mot tå, häl. Så du har utseendet som en bladklubba. Men de förlåtande egenskaperna som en oversize-klubba. Och det är bra, för det är ju igen, nu för tiden så tränar jag ju mest drives. Spelar en del golf men tränar inte så mycket vanlig golf. Och då vill man ju ha lite förlåtande. Men ändå kvar känslan. Liksom. Bästa av två världar. Snyggt att titta på, det är viktigt. Men också så ska det ju vara lite snällt. Eller hur? Ja. Och klubborna, du sa att ni levererar till hela Europa härifrån. Stämmer. Vi har ju vår fabrik i Helsingborg som är helt ny sedan förra året eller förra våren. Och där bygger vi golfklubbor runt om till hela Europa, hela kontinentaleuropa. Vi levererar golfklubbor. Förra året så hade vi ett snitt på ungefär 3,5 dag. I år så landar vi på ungefär 7 dagar i snitt. Men som sagt, vi har ju många klubbor att bygga. Jag tror att vi bygger någonstans runt 600-700 000 klubbor per år. Ja, det är en del. Så det är några stycken. Ja, men 7 dagar är ju inte dåligt att kunna garantera kund.
Så det är inte alla som får hemlevererat så som jag då. Hej! Men 7 dagar är bra. Så behöver ni nya klubbor, ja, då fixar David och hans team det. Man hinner få klubborna innan semestern. Ja. Det är bra. Det är bra. Eller golfresa. Exakt. Om man vill impulsshoppa så är det Ja. bra. Så är det bra. Det är de bästa köpen. Ja, nej men vi Ska vi se hur det testar väl det funkar här nu då. Alltså det är alltid lite spännande med nya grejer. Så är det. Så är det. Ja. Sånt här ska man också ta bort egentligen, eller? Det är ju en liten smaksak. Jag stoppar ner den här träklubban bland mina andra träklubbor här så länge. Ja, perfekt. Det är ju så här att man ska ha 14 klubbor i vägen. Sen kanske inte alltid man har 14 headcovers. järnklubbor. Utan man kan också ha typ 4 järn och resten drives. Ja, Eller hur? så vi slår ett par upprörningsslag. Har du gjort lite innan, men jag tänker det är bra att få lite feeling för hybriden. Exakt. Du vet vart vi ska sikta. Så har vi en fairway. Värma upp sa vi, va? Ja, Sen är det ju så här, jag tränar ju hela tiden på att slå upp på bollen. Så nu när jag liksom ska slå hybrid och även träffyra så måste jag ju tänka att jag ska slå ner på bollen. Det är så lätt att man även vill hjälpa de här klubborna upp. det är ganska vanligt förekommande fenomen tycker jag när man pratar hybrider. Många slår ju dem som en träklubba när man ska slå dem mer som en järnklubba. Som en järnklubba, eller hur? Ja. Det var bättre. Självspelande. Nej då, men har vi någon sån här större skillnad mellan... Jag spelade ju Arrowjetten förra... Nej, eller hade jag Arrowjetten? Nu ska vi se här. Fint att man har koll på sina grejer. Jag hade Arrowjet i sponen, ja. Stämmer. Så att Och vi har den ju här gått... hade jag nog en King, ja. Just Jag det. tror att du hade en annan hybrid förra året. Du hade Ja. en King Tech Yes, som är en hade ställbar jag. hybrid. Och i år så gick vi på någonting som var ännu lite snällare. Darkspeed-hybriden i år är ju inte ställbar utan den har en fast limmad infästning. Och det gör så att klubban blir lite snällare. Du får lite mer vikt i sulan. Ja, vi kan ju portionera ut vikten lite bättre och lättare. Och mer material att jobba med istället för att lägga all vikt runt den här justerbara hylsan. Så att någonting lite snällare som vi känner att vi behövde. Och sen tänker jag, hybrid är ju inte det man behöver ändra Nej. loften på, tänker jag. Utan efter Utan våra... det ska ju vara ett lagom gap från järnfem till... Efter våra tester vi gjorde innan så har ju vi sett att men vi vill ha någonting som går 10-15 meter längre än din järnfemma. Exakt. Där flyger fint. Bra höjd. Och det som är viktigt här med hybriden är att vi får den att stanna rätt så snabbt. Vi vill ju ha den att stanna inom ungefär 10 meter. Så att det inte blir för mycket studsrull på hybriden. Den ska ju vara en inspelsklubba också. Ja. Inte bara en 10-klubba. Sen är ju, men det är ju mycket hybrid från 10 beroende på vilken 10 jag spelar då. Såklart. Men det är också skönt att kunna ha en som man vet att hittar fairway liksom. Den! Flyger fint. Bra höjd på den här också. Självspelande, eller vad säger vi? Det var väl det du önskade, eller hur? Ja, men alltså golf är svårt nog som det är. Så jag tänker så här, varför göra det svårare för sig? Utan jag vill ju ha så enkla och lättspelade klubbor som går. Yes. Men ändå inte förlora känslan. Liksom. Det fina med hybriden om man jämför den med ett järn eller ett långt järn, järnfyra, järnträ, är att vi kan komma undan med en lite sämre slag och fortfarande få ganska bra höjd och ganska bra längd. Det gillar jag. Så även om man inte träffar den perfekt så får den ändå ungefär samma utgång. Liksom. Yes. Det är bra. Sen så brukar du pegga hybrid, eller? Men det brukar jag faktiskt göra om jag slår från 10. Då provar vi det.
Det är ett bra sätt att träna på också. Slå lite peggade bollar i början. Så man får en bra känsla. Så som man säger till nybörjare, börja med pegg. Vi är alla nybörjare första slagen. Nu är han mitt i där. Ja, men hur länge har du varit på Cobra då? Jag har jobbat hos Cobra till och från nästan 10-15 år. Ja. Som sagt, jag åker ju runt hela Norden och utbildar personal, tar hand om våra spelare. Men gör även events för oss vanliga dödliga ute på klubbarna runt om i Sverige, Norge, Danmark, Finland och Island. Ja, Island, det ser jag varje gång vi möts. Nästa gång du åker till Island, Ja. säg till, jag hänger på. Det är liksom på min bucket list. Ja. Men därför de har inte så många golfbanor där, eller? Jag har inte 100 koll på exakt, men jag tror vi närmar oss runt en 30-40. Ja. Men det är inte, alla är ju inte 18-hålsbanor där, Nej. utan det är rätt mycket 9-hålsbanor. Men trevligt land att vara i. Verkligen. Men det är Verkligen. det som är det fina med mitt jobb. Jag får träffa många trevliga människor och som brinner för golfen, precis som jag. Eller som vi gör på Cobra Puma Golf. Det här är det roligaste och bästa som finns. Och sen kunna dela med dig av dina kunskaper. Ja, men att kunna få hjälpa vanliga dödliga och även sådana som lever på golfen att få rätt grejer. Det är viktigt oavsett nivå. Eller hur? Mhm. Ja, men det är ju igen utrustning A och O. Gör det så lätt för dig som möjligt genom att ha rätt anpassade klubbor. Ja, men exakt. Jag tycker inte jag träffar den helt perfekt, men den flyger ändå bra. Jag är helt enig. Jag har fått två bra slag av de där 4 jag har slagit. Hur långt slår du din järnfemma ungefär när du slår ett vanligt slag? Vad brukar du räkna med? Alltså, ja men 180 skulle jag säga. Mm. Så den här vill jag ju kunna pressa till 200 från tid med lite rull. Och just nu ligger du runt ungefär 195-200 med den där. Ja, men det är väl där jag ska ligga. Det är perfekt. Så möjligheten att shapea bollen som du gör med dina järn, men att få lite mer lättspelade egenskaper som vi har i våra träklubbor. Det är essensen av en hybrid. Exakt, för den här tycker jag den slår lite lågt. Men den får ändå säkert samma längd ungefär, för den får ju lite rull istället då. Ja. Så. Den är ju mer höjd på. Jag misstänker att de är ungefär lika långa i alla fall. Du ligger där runt 185-190 carry, beroende lite på hur du slår den. Och så stannar den på ungefär 195 eller 200. Så det är bara spot on tycker jag. Och Det är vad vi tänkte oss. vill jag slå den allt vad jag har. Jag vill bara se vad som händer. Det är alltid så här. Det finns normala slag och sen finns det de här allt vad man har slag. Häromdagen när jag stod och väntade, för jag stod och tränade, så tog jag min järnsjua. Och så hade jag precis läst statistiken från Trackman på herr- och damtouren. Och så stod jag och väntade för att det var, ja men, där jag tränar på Alingsås kan man inte alltid dunka drive beroende på om det är folk som spelar och så man får vänta in och sådär. Så stod jag och öste järnsjuor bara för skojs skull. Och för ända upp den till 95 miles per hour med järnsju, då är inte det jag har när jag spelar. Men Nej. då står jag bara och öser bara för att det är kul och inser att, och då maxar jag ju den såklart. Men då förstår man också sen hur mycket mer man egentligen har att hämta med driven sen. Om man skulle kunna få till samma maxning med en drive. Så att det finns ju alltid lite mer att ge. Det där är en detalj som jag tittar rätt mycket på när jag gör utprovningar. Att jag vill gärna se, okej, vad har vi när vi svingar som bäst? Men vad har vi när vi svingar som sämst? Så vi får en klubba som faktiskt funkar bra även i början på rundan, mitten och även i slutet på rundan. Man kan gå ut och spela och ha en bra dag, men man ska även kunna gå ut och spela och ha en dålig dag och faktiskt ha grejer som fungerar. Ja. Och det är därför det är så viktigt med anpassade golfklubbor. Oavsett Exakt. nivå. Så nu ska jag bara se vad som händer om jag tar i. Vi tar 2 sista bollar bara för att... Ta i och se en hur- maxad och en normal. Ibland ska man maxa och så
Då kommer din driversving fram. Exakt, då glömmer jag slå ner på bollen. Okej, jag får en chans till där då. Se vad som händer. Eller så ska man inte maxa hybrider, kanske det. 1. Det som händer när jag ska ta i är att jag slår upp på bollen, eller hur? Stämmer. Du är nästan 3 grader upp i bollen. Och när vi pratar en hybrid så hade jag sagt att med den farten du har så hade jag ju tittat mer på kanske minus 2 grader ungefär. Exakt. Minus 2-3. Så det som händer automatiskt när jag ska ta i, då ska jag hjälpa bollen upp. Så nu ska jag alltså slå ner på bollen. Nej. Tur att det går att klippa. Pröva att pegga upp den där lite mer sådär som typ nästan så att du har en halv boll upp. Sådär ja. Pröva att se vad som händer. Och det visar sig att vi kör utan att klippa, eller hur var det? Och jag har världens sämsta pegg här nu, bara för det. Så jag har en hel bil full med peggar om du behöver alltså. Mina peggar går inte att pegga så lågt. Det är ju det. Men då ska du få lite låga peggar av mig. Så nu. Går att pegga lågare om du trycker upp den? Lågare också. Lågare. Ja. Okej. Nu sätter vi lite fart på hybriden här nu då. Ja, det som händer är att jag får mer drå. Ja. Så jag tänker att då är det bättre att gå upp till nästa klubba egentligen. Ja, men jag tänker att vi stämmer av och ser lite hur du slår, om siffrorna stämmer överens så som vi har tänkt oss med din träfyra. Eller trätre. Din lite mer Så loftade vi är överens träfyra. om att cirka 200 med den. Det får vi liksom, det är good to go. Yes, den stannar på 200 och det är det vi vill. Ja. Och det som vi märker, tar man i mer så går den bara lite mer dråad. Liksom. Ja. Så. Då kommer ju din driversving då, Sandra. Exakt. Den här får man också pegga lite, tänker jag. Ja. Men en sån här träfyra då är ju ibland från 10, men oftast är det när man ska nå på 4 hål. Ja, på 4 hål på 1. Eller på 5 hål på 2. Och det är samma här. Med den här så behöver jag också tänka på att inte slå upp för mycket på bollen. För då det går liksom inte att hjälpa den upp, utan man ska använda klubbans loft. Även om det är lite mer baseball med en träfyra än en järnklubba, så är det ändå så här, du ska ändå inte slå upp på den, eller hur? Och här har vi tittat på en träfyra för att du ska ha någonting som ett alternativ på de här lite kortare parfyrorna där driven går för långt. Exakt. Ja. Den lyfter fint i alla fall. Och här ligger vi någonstans runt 2,30 i längd. Ja, det är väl tanken, tänker jag. Ja. Den får höjd, får den. Det får den. Och precis som du har räknat ut innan, du har ju en tendens att slå lite upp på bollen här också. Så det är ju nästan 3, 4, 5 grader upp i bollen på en fairwood. Hade vi lite peggar eller? Absolut. Yeah. Skål. Perfekt. Jag har ju mina Tornado Tees, men de är ju inte riktigt gjorda. De är gjorda för drives, de är inte gjorda för såna här andra träklubbor. Men den sista där opeggad så. Den tycker du slår perfekt. Ja. Den ligger någonstans runt en 2,10, stannar på 2,20, 2,25 ungefär.
Ja. Det är perfekt. Opeggad är ju det perfekt. Och sen tänker jag med pegg så har vi kanske några meter till. Ja, då. men säkert en 10 meter till hade jag sagt. Vågar du stå där? Nej, jag hade inte gjort det. Du får backa lite. Ja, de står ju där inne och slår. Ja, det är inte Ja, just det. Sandras Ja, det är ställe. inte, nej, jag menar ju såklart grannen där. Där har vi den. Den slår du fint, den här Sandra. Han vågar ändå stå kvar där, alltså det är djärvt, men det gick ju bra. Den var ju hög och fin. Perfekt. Jag är nöjd med det jag ser. Är du nöjd med det du ser? Yes. Då är vi nöjda. Där, så. Sweet. Perfekt. Den slår jag ju en vanligt lagom. Perfekt. Hej. Lagom med spinn, bra fart, bra längd, ingen spridning. Nej. Där har vi klubban vi ska ha. Vi Vad har bra. hittat rätt. Så vi har fått det bekräftat det vi har testat. Den här känns ju också rätt så förlåtande, vilket är skönt. Det är... Ja, vi har ju 3 olika modeller av Fairwoods. Vi har ju en lågspinnsvariant i titanium. Sen har vi en som är den mest populära som vi använder, eller som jag gör flest utav. Det är den som heter Dark Speed X. Ganska neutral i sin form och det bästa av 2 världar. Förlåtande men ändå fortfarande bra fart i bollhastighet och bra fart i klubban då. Men sån här vill man ju också ha förlåtande. Ja, men du ska ju kunna slå den här från fairway och ifrån tee. Ja. Och oftast vill man ju ha lite mer spin på en fairwood än man vill ha på en driver. För att du ska kunna slå den som en inspelsklubba. Lång par 4, lång par 5. Oavsett om jag slår den från tee eller från fairway så vill jag att den ska stanna där den landar i princip. Men inom 10, max 15 meter kanske från tee. Max 10 från fairway. Så vi kan slå den som en inspelsklubba och få den faktiskt att stanna på green när den landar på green. Exakt, så den ska ju även funka opeggad liksom. Ja. Sen har vi en modell till som heter Max som är lite lägre profil på. Den har en vikt som man kan sätta både i ett dråläge och i ett neutralt läge långt bak som blir ännu snällare och spinner ännu lite mer. Men det vi har tittat på till dig här är den som är det bästa av 2 världar, hade jag sagt. Den har det inbyggt i sig liksom. Ja. Men som framförallt är en bra kombination av både ha som en liten, man kan kalla det för en minidriver från tee, men även fungerar och är jävligt lättslagen från fairway. Ja, igeln är klar där. Ja. Ska man bara putta sen också. Men det är en annan historia. Ska vi kolla av din driver då inför tävlingen här då, när vi ändå är på gång? Yes. Vi kan väl börja med vanligt skaft, liksom vanlig drive. Här kör jag ju också då dark speed. Såklart. Och för mig är ju det här absolut den bästa av alla världar, att man kan vikta den både fram och bak. Just för att då kan jag kompensera. Nu har jag en tung vikt bak för att den ska bli lite snällare. Och så har jag ju 2 lätta fram. För att driven på banan vill jag ju bara att den ska gå rakt. För där behöver jag ju inte jaga längd. Nej. Så att nu har jag haft sån här impact, eller vad heter det? Ja, impact spray på. Så nu, annars är den väldigt svart och fin. Och här har vi ju 3 drivers att välja på också. Vi har en X-modell som är den bästa av 2 världar, där du har det mest förlåtande men även bra bollhastighet i. Sen har vi en modell som heter Max som är lite högre MOI på, det vill säga lite mer lättslagen. Den genererar lite mer spin också, men så fort vi gör driven lite mer lättslagen så kommer den också med automatik gå lite kortare. Så att man kan säga att ska du ha något som går så långt som möjligt så kommer den bli lite svårare. Ska du ha något som är så snällt som möjligt så kommer den gå lite kortare. Så att det är liksom 1 mot 1. Det finns inga genvägar här. Nej, fast där har vi den här egentligen. För den här går ju att vikta så att den blir lite snällare om man vill. Och det du har här är ju den modellen som jag skulle kalla för, eller det är vår LS-variant. Vår lågspinsdriver som är, ja, för din del så är det bästa av 2 världar. Här har vi då en driver som Sandra kan använda
Både när hon är ute och tävlar men också när hon är ute och spelar. Och när vi tävlar då pratar vi alltså long drive då? Yes. Så att vi kan sätta den i det snabba läget med vikterna långt fram. Så vi får optimal spin, höjd, launch. Det du behöver när du ska tävla på longdrivingen. Medan vi kan göra den lite snällare som du säger Sandra. Med att sätta vikten lite längre bak. Och då få en driver som fortfarande har det klassiska utseendet. Som är snabb, går långt men blir lite snällare. Och som sagt, den snällaste driven brukar jag säga, det är den driven som passar dig. Så det är lika viktigt här att få en driver som är anpassad till vad vi ska göra och hur vi spelar. Oavsett nivå. Exakt, och det är ju därför det är så viktigt att faktiskt prova ut en driver som passar just dig. Det är så lätt att man får ärva någon driver och så. Sen säger inte jag att man måste gå och köpa årets driver varenda år. Men se till att prova ut en driver som passar bra för dig. Absolut. Så att, därför är det ju väldigt bra med de här fittingarna ni gör när ni åker runt på klubbar. Ja, de här testdagarna och fittingdagarna som vi kallar dem för är ju superviktiga för oss. För att vi ska kunna hjälpa vanliga dödliga och få samma service som du får och alla andra tjejer och killar på touren. Och där har vi ju oftast nästan allt att testa. Och där vi har en fördjupad kunskap i produkterna från Cobra och Puma Golf då. Precis. Så även om jag tycker att jag har koll på läget så behöver jag ju Davids expertis för att få liksom optimera utrustningen och allt som jag... Jag är här för att guida dig lite i klubbdjungeln, Sandra. Exakt. Ja. Ja, den tar vi också alla dagar i veckan. Ja, den där kan ju vi använda oss av när som. En vanlig lite som mysuppvärmningsdrive. 260 är väl en ganska bra uppvärmningsdrive. Ja. Nej, men det är väl... Jag tänker på banan att jag ligger någonstans mellan 260 och 270 när jag spelar. Ja. Sen kan jag väl pressa den lite mer om man har ett brett och fint hål och vill verkligen nå in på tå. Men jag ser ju ingen anledning att ta i allt vad jag har på banan. Det är ju så här, longdrive har vi ju 6 bollar på oss i varje omgång. På golfbanan ska du förhoppningsvis ha en boll med dig hela rundan helst. Så att, men samtidigt så tror jag ju på att man ändå ska slå till bollen och slå igenom. För det är när man bromsar som det går snett. Så det är ändå viktigt att slå till bollen. Full fart framåt. Exakt, full fart framåt. Så det behöver inte vara brutalt. Men det är ändå så här, slå till bollen. Det är liksom... Det är ändå det bästa tipset som jag har. Att det är när du bromsar som... Ja, men det vet du själv. Om man har vatten höger, out vänster så ska man bara lägga ut den. Det går ju inte. Utan ta ett mål och så bara... Full fart. Ska vi ta några drives till då? Men jag tycker det ser väldigt lovande ut det här. Ja, den är med vänsterkant fairway, men det duger väl. Liten på den. Det som är det intressanta här, Sandra, är ju att när du har en driver som passar dig så kommer vi se ett mönster när du står och slår där du i princip har nästan samma längd hela tiden. Så du har en ganska bred men kort spridningsyta på när vi står och mäter fart eller bolllängd och så vidare. Och det jag gillar att se just är den här smala remsan som egentligen bara är sikte. Men att oavsett om du träffar bollen lite dåligt eller perfekt så ska du fortfarande kunna få liksom i princip snarlik längd. Där har vi essensen av en bra driver. Men det är ju det. Alltså jag har ganska... Det kan man... Det är så om man skulle spela och så slår man bort en boll och så slår man den provisorisk. Då vet jag att de ligger på ungefär samma längd. Så därför är det bra med sen så man vet vilken längd man ska leta på då. Så att det är väl min styrka att jag... Och skulle jag träffa den lite sämre så händer det inte så jättemycket på längden. Och det har väl också med klubban att göra, tänker jag. Ja, men så återigen, en väl anpassad golfklubba kommer ge dig... De dåliga slagen kommer bli så mycket bättre och nästan lika bra som de bästa slagen. Och det är där du har fördelen med att få en anpassad driver. Och det är därför jag säger alltid när vi gör utprovningar att den snällaste driven är den anpassade driven. Då spelar det nästan inte någon roll vilken modell man har, utan
Det är mer att den ska passa dig och din sving och det vi ska göra. Så att det där skaftet med det huvudet är en match made in heaven för dig, Sandra, när du ska ut och spela vanlig golf. Ja, och den här har ju du hjälpt mig med. Och sen var jag ju även i Torbussen när den var i Kungsbacka. Det finns ett avsnitt om det. Då jag fick hjälp att prova ut huvudet även till mina long drive-skaft då. Så att här kan vi se vad som händer om jag drar på en lite nu då. Då tänker jag att jag har... Säker på att du inte ska spela med den där driven i helgen. Ja, just det. Men du ser, här slår jag den rakaste driven när jag tar i. Och jag gissar att jag får i alla fall nästan 10 till, va? Ja, 10-15 till har du ungefär. Så att, och där är ju essensen av en bra och välanpassad driver. Så alltså 2,60 när jag slår lite mjuk drive och 2,75 då när jag tar i lite. Men det känns väl rimligt. Tycker jag. Jag kan ju bara jämföra lite här då när vi... Sandra, vad är skillnaden på din långdriving, alltså om man tittar på din tävlingsdriver och din vanliga driver? Vad är den största skillnaden där? Ja, men det är ju längden. Den är ju lite längre, 3 tum längre. Hur lång får en långdriving driver vara? Det är max 48 tum, så det är samma regler som PGA. Med greppet på? Ja, samma regler som PGA-touren. Sen så är det väl inte så många som slår med så långa klubbor på tourerna. Men vi i longdrive har vi ju 6 bollar på oss och vi vill ju så långt som möjligt. Och den lite längre klubban ger ju lite mer klubbhastighet. Sen ska man ju kunna hantera det, så det är ändå viktigt att man har en klubba utpassad för sig själv. Sen gillar jag ju det här med de nya Dark Speed-huvudena, att planen är att kunna använda alltså samma typ av huvud på golfbanan som när jag kör longdrive. Sen ändrar jag ju lite med vikterna. Använder lite blytejp om det behövs. Vi testade lite här igår. Ni hade möte med coach. Då var även David här. Så att, jag får ju experthjälp även. Det är perfekt när jag har coach på linje från USA, Bobby Peterson. Och sen är David här och faktiskt hjälper till med. Så då testade vi med att sätta lite tejp. Sen finns det ju vikter. Men det är just för att liksom få exakt så som vi vill ha det. Blytejpen är till som ett hjälpmedel här när vi gör en liksom finjusteringen för att sen kunna vikta upp huvudet så det blir exakt det som Sandra behöver. Så att blytejpen är som sagt ett hjälpmedel. Vi har ju utbytbara vikter i klubban. Det är inte alltid det blir perfekt när vi står och gör själva utprovningen. Så då kan vi finjustera med lite blytejp i det här fallet. För sen när vi ska bygga din riktiga driver så har du ingen blytejp på, men rätt vikter och ett huvud som är perfekt matchat för dig. Ja. Och det är så vi bygger golfklubborna i fabriken också. Vi ser till så att du har en optimal svingvikt, balans i klubban utifrån vilket skaft, grepp och längd du ska ha och spela med. Och det här är också vikterna då har vi ju 3 grams vikter här. Och sen har vi ju nästa, då är det 5. Men då hade det finns lite olika vikter. Kan jag väl säga. Fördelen för Sandra här är att när vi ska ha en driver som är lite snällare så sätter vi vikten långt bak. Ska Sandra ha en driver som du ska slå med på dina långdriving-tävlingar, då flyttar vi fram vikten för att få lite mindre spinn. Och det är inte för alla, men för det passar för dig med den farten du har och det skaftet du har och så som du slår bollen. Och det är där som är det viktiga, att vi får en anpassad driver. Ja, och här finns det ju som sagt olika vikter, men här är vi ju liksom, vill vi ha bara något extra gram och då sätter vi tejpen. Ja. Så när vi bygger klubban sen så har du ju inte någon blytejp där. Nej. Utan det här är ju en finjustering vi gör nu inför tävlingen. För att se också exakt vad vi... I samråd med din coach såklart. Ja. Och sen är det ju bra att kunna sätta en tejp om man skulle behöva justera lite akut eller så. Ja. Så det jag har då är ett längre skaft. Här i longdrive så är det ju bara längd som räknas. Jag tar i allt vad jag har. Så det jag gör här är att lyfta på vänster fot för att kunna vrida upp ytterligare lite till. Det är ingenting jag säger att folk ska göra på banan. Så att det är bara för att få ytterligare lite mer fart. Man hör att det är lite mer fart i det där också. Det ska ju swisha när man svingar, eller hur? Exakt. Ja. Exakt.
Det var inte så lång carry på den här. Någon som såg den eller? Men det var bra fart. Jag sa att jag hade värmt upp. Jag har inte värmt upp med de här klubborna ändå. Ja, men den var rak. Den var rak. Räknas den där som i griden? Exakt. Där har vi den. Ja, det var provsving det andra. Ja. Normalt så brukar jag väl säga att min långdriveklubba går ungefär 25-30 meter längre än en vanlig drive. När jag är uppvärmd och när jag liksom maxar då. Kanske inte just riktigt än, men... Hur många drives behöver man slå innan man är lite uppvärmd, Sandra? Hur brukar du göra? Jo, men alltså när jag tränar så då är det så enkelt, för då har jag ju min flightscope då normalt när jag tränar, men då har jag liksom svart på vitt, så då brukar jag faktiskt slå som längst efter ungefär 50 bollar. Så därför är det så viktigt att värma upp som på tävling då, att se till att vara uppvärmd. Sen ska man inte köra slut på sig, men man ska värma upp så man liksom hittar den här tajmingen att nu slår jag mina bästa bollar. Går man upp och kör liksom och så att det är ju en timingfråga också, så att jag behöver värma upp ordentligt. När märker du att du har slagit för många drivers? När börjar du bli trött? Jo, men det ser jag ju också. Om jag står och tränar så någonstans mellan 50 och 75 där slår jag mina bästa. Sen börjar man ju liksom läcka Mattas. fart. När jag märker att farten går ner, men då är det dags att packa ihop och dra till gymmet. Liksom. Och det här kan ju faktiskt vara någonting som är att tänka på när vi testar ut en driver också. Att vi vill ju inte att vi ska stå och slå 30, 40, 50 drives. Det är ju vi normala människor inte riktigt byggda för. Du tränar ju specifikt för att slå långa drives. Det är ju viktigt att tänka på. Och så att när vi testar en driver eller testar ut en driver, så det jag tittar på där, men vi vill inte slå för många drives, för då blir man trött och då helt plötsligt så börjar man se den här utmattningseffekten. Så att när ni testar drivers, inte bara som Sandra gör, som gör det här på fulltid, så är det viktigt att vi får bra värden. Och som sagt, vi kommer ju oftast fram till en driver som är optimal efter, jag skulle våga påstå en 20-25 drives. Mer än så behöver vi inte nästan för att hitta rätt värden. Exakt, exakt. Och sen som sagt med en long drive så först brukar jag ju stå och träna lite teknik, och sen så varje pass avslutar jag ju med fart. För här jagar vi ju fart, det är ju liksom det handlar om. Och jag har ju målet att komma upp till en 120 och så 180 ballspeed då. Jag är nära, men jag är inte riktigt uppe där än. Så nu förra året var målet att bygga upp kroppen fysiskt ordentligt efter 2 små barn. Och nu är ju målet då att få till den här extra speeden då. Så att jag jagar fart, gör jag. Och ihop med dark speeden då så tänker jag att jag ska nå mina mål med 180 ballspeed. Det känns... Ja, det jagar vi. Det låter bra. Det ska vi fixa. Eller hur? Så har du lust att visa lite fart? Jag menar, det var Davids sätt att säga ta i lite mer nu. Exakt, precis som din coach Bobby sa igår. Exakt. Ta i nu då. Okej. Vad är musiken? Det är det jag kallar det golfens rock'n'roll, och det är fullt ös på musiken och fullt ös på publiken. Nu får du lyssna på naturen, Sandra. Exakt, fåglarna här. Ja, den är läcker lite högre. Det betyder att jag behöver ha lite mer fart alltså. Det är också lite sådär innan man är uppvärmd och får liksom med hela paketet. Vi ligger på runt ungefär 114-115 miles per hour där. Finns lite mer att ta ut av kroppen, eller? Oh ja. Ja. Men nu är vi ju bara i början. Alltså den träffen känns ju bra. Det är bara att den ska in lite. Den är lite höger. Vilket då betyder lite mer fart på alltihopa för att räta ut klubbhuvudet då. Det är det som är med de långa klubborna. Får man inte riktigt farten så läcker de gärna lite till höger.
Det märker jag ju när folk ska testa. Jag har ju alltid med mig klubbor som folk får prova. För det är så här, men det är inte konstigt att slå långt. Du har ju specialklubbor och så bara, varsågod. Och då är det ju 99% skicka ut dem höger liksom. Och sen har de slått några bollar och så känns det ju liksom mer okej med det långa skaftet. Men det är ju det, är man inte van vid det långa skaftet så sticker bollen till höger då. Eller så träffar man marken innan, kan jag tänka mig. Ja, det... Och extra är det när det kommer riktigt duktiga spelare som inte är van vid den längden. Som har stenkoll på sin sving. Det är då man ser de största torvorna liksom. För att... Jag reflekterade över att din pegghöjd. Brukar du pegga lite högre när du ska slå extra långt? Eller har du olika pegghöjd när du ska slå långt eller kort eller rakt? Eller? Ja, jag har testat nu det sista och pegga ner lite. För jag jobbar ju så här. Alla tänker att man ska slå upp på bollen, man ska jaga angle av attack, plussiffror. Men jag har kommit så att jag slår upp lite mycket på bollen. Man kan slå för mycket upp på bollen alltså? Ja, så jag ligger liksom runt 8-10 grader nu, vilket är lite mycket. Coach pratar om det man kan göra är att gå ner i loft. Men jag gillar ju lite högre loft. Jag vill ju ha 6-7 graders loft. Det finns ju 5-gradiga huvuden som grabbarna använder. Men de är också lite mer svårspelade. Och jag vill ju göra det lätt för mig. Så nu håller jag på att jobba på att försöka få ner angle av attack lite då. Så därför har jag testat att pegga lite lägre och lite olika varianter där. Så men överlag ska vi slå långt så peggar vi högt? Vi peggar högt. Ja. Ja, det är fortfarande högt. Ja, när du säger att du peggar ner så är du ungefär en halv boll till en boll fortfarande ovanför klubbhuvudet? Jag skulle säga absolut. En halv boll ska det vara minst när man spelar med vanligt tycker jag. Så att jag är nästan en boll över. Ha, lite fart nu sa vi. Ja, får vi se en sista bomb. Där känns det som att jag nästan träffade backen innan, men den rätt ut sig. Där var det ju en fin bollflykt på. Eller hur? Det är ju inte optimalt att träffa marken innan. Då tappar vi ju fart. Antagligen träffar jag det är inte ganska... marken innan utan kanske precis i träff där. Men det är ju lite det jag pratar om, att jag är lite, alltså, vad ska man kalla det? Jag lite mycket upp i bollen. Ja, och då kan det nästan bli att man träffar backen. Och i normala fall så är det är inte bra att träffa marken innan. Men det är ett ganska bra tecken på att veta att okej, slår jag upp eller ner på bollen. Vet jag att klubban grundar lite tidigare eller innan bollen så vet vi att klubban är ju på väg upp när du ska träffa bollen. Vilket är positivt för de flesta. Så det jag kan göra, det kan ju vara att jag nu peggar lite lägre än vad jag brukar göra. Så det jag kan göra är att pegga upp. För då kommer inte det hända. För det är klart att jag inte kan träffa marken innan jag ska slå. Så här är ju mer normal höjd, hur jag brukar ha det. Och där har vi ju en boll över. Snyggt. Hit it and rip it. Kom igen nu då. Woo! Det är nästan får på den. Får! Boom! Det är ju faktiskt folk ute och spelar här. Det jag skulle säga här, vi körde ju EM här för ett år sedan som jag faktiskt vann. Så jag får ju lite så feeling, när man inte har musiken så får man ändå feelingen av publiken. Så ska vi leva oss in i en, om inte VM så EM-final här nu då. Med publikens jubel här. Ja, nu kör vi. Folkets jubel. Woo! Ja, den är i alla fall inne på griden. Det är en så här bra start som man brukar säga. Jag tycker ju bollflykten är fin där. Även fast du kanske inte träffar en 100% med maxfart så har vi ju en boll, som du säger, den är på griden. En bra start. Ja, och den är ju precis, den läcker lite höger. Så det är liksom några miles per hour till så rätar den ut sig. Så då vet jag adrenalinet, alltså då kommer det, om jag står och tränar här några bollar till så kommer den rätta ut sig. Så det känns ju som att det vi pratade om igår börjar sätta sig. Liksom. Så att med ett lite vikt, extra vikt fram. Jag tycker att du ser redo ut för tävlingen i helgen. Det är jag. Snyggt.
Så Sandra, att, bra kämpat. tack för hjälpen och tack för leveransen. Kom och kolla, bara kolla här vad snyggt det gör sig liksom. Titta här. Alltså så här. Att det matchar så fint. Så, eller hur? Snyggt. Bara det gör ju att liksom... Utseende och känsla. Exakt. Just det. Så här. Storebror får vara med också. Det är snyggt. Snyggt. Men det är alltid så här, är man inte bäst så får man i alla fall se bäst ut. Och sen så då är man bäst också då, så hjälper det ju till. Nej, jag skojar. Nej då. Men bägen är fullkittad. Jag känner mig fullkittad. Perfekt. Och så... Tyskland nästa. Så nu ska jag, när David har gått här så ska jag dra några drivar till och sen är jag redo för tävling. Perfekt. Kör hårt säger vi på Cobra Puma Golf och lycka till. Tack, Så syns vi snart igen. Det gör vi.